Ja, Jan Jönsson, med 13-0 på två kamper så tänkte jag vi kunde snacka lite om det och nullstilse, för det är väl kanske det handlar om lite nu föran nästa kamp. Ja, det gör det, och det ska inte vara några som helst problem som jag ser det. Hade vi gjort en fem raka segrar och de två sista hade slutat på det sättet som du säger, så kan det finnas en risk för det. För någon kunde det finnas en risk efter 7-0, så vad gör man då i nästa match? Så gjorde vi 6-0 och så kan det finnas en risk igen. Men nej, vi har presterat allt för ojämnt under året för vi ska vara nöjda, och det får du liksom aldrig vara, utan vi är väldigt sugna på nästa match på ett nollställt och på ett bra sätt då. För 6-0 i Sarpsborg, enkelt element att det var ett flatterande resultat, och när man ser på första omgången så är fortsatt en del att ta tag i. Ja, men det är det, och vi är tacksamma för den utdelningen som vi har sagt vi får på första omgången. Sen blir andra omgången bra, men den blir då tacksam för att vi har fått det försprången som vi har fått. Så vi ska inte förstora upp vår egen insats med det. Vi konstaterar att vi håller nollan och att det är lite marginer med som gör att vi räddar den nollan. Men det, samtidigt som du styrker upp oss, så får vi ju vara med och tona ner oss också, insatserna då. Ja, för 13 mål till trots, Rosenborg har fortsatt det gode att vinna mer än två seger på rad i tippeligan i år. Vad är grunden till det, tror du? Nej, men det är för att vi har blandat i matcherna, vi har blandat mellan dem, så vi är inte uppe på den stabiliteten som vi önskar vara. Men vi har en bra chans att visa det med nollställning du pratar om, en ny offensiv som är bra och en trygghet i försvarsspelet där vi är disciplinerade. Så trots de här 6-7 målen framåt så har det varit disciplin och bra försvarsspel, så laget har hängt ihop försvarsmässigt, men också börjar angreppet se snabbare och bättre ut och de nya brickorna kommer på plats vad det lider här. Ja, och 13 mål vittnar ju om en viss flyt, och det kan vara grejt att ta med sig nu med tre kamper på en uke. Ja, men det är det, och att vi blir fler och fler på träningen hoppas jag, och stärker upp oss, så vi har alternativ här i den veckan som kommer som du nämnde. Ja. Du har måttet byta en del på midtstopperplass i det siste, og fortsatt så er det en del sykdom og skada som gjør det. Hva er stopperparet ditt for tida, Jan? Ja, altså Lag og Jim var stabila senast. Innan det så har Rønning kommet inn på et veldig bra sett. Og så blir han skadad og sjuk inför Sarpsborg-matchen, og da klever Lago inn der. Simen, som har gjort det bra tidigare, er skadad og er fortfarande känning i lårets baksida. Så att det er just styrka nu då, att vi kan allt. Helst vill du spela där med en enhet som känner varandra, och när inte det går så är det nästa man in och ta för sig, som Lago gjorde senast med klokt och bra spel. Nu är det förberedelse mot start på måndag med 7-0 och 6-0 bak sig. Vad lägger man fokus på fram till nästa match då? Ja, det är fortsatt ett stabilt och bra försvarsspel och så ett än bättre anfallsspel, och jag tycker om när det går snabbt framåt, och det har vi gjort en hel del mål på. Så fokus på bägge områden egentligen. Behålla stabiliteten bakåt och öka trycket framöver, för att även om inte vi låter oss växa allt för stora på de här resultaten, så ger det en viss god självkänsla, och inte minst för de nya spelarna som kommer in och sköter sig i sina roller.